Hej, välkommen in i dag, sända fredagsfys med mig, Max Persson. Jag ska visa en övning som är effektiv att använda som uppvärmning för ett fyspass eller för ett golfpass för att komma igång med viktförflyttning, rotation, allt det här härliga som vi vill ha i en golfsving. Vi kör med en gång. Golfsvingen är en komplex rörelse, det kommer vi nog aldrig komma ifrån. Och det är många delar som ska funka, mycket som ska funka automatiskt, precis som mycket annan fysträning. Så vill jag genomföra den här övningen för att hjälpa mig att automatiskt komma igång med viktförflyttning, rotation, de här delarna, att få motoriken att hjälpa mig framåt helt enkelt. Så det här är lite av en två flugor med en smäll, liten situation eftersom jag kommer åt den uppvärmningsdelen. Jag får samtidigt motoriken att flöda lite bättre. Och det jag har, det är en golfklubba, jag hade kunnat använda ett skaft på något sätt eller något liknande. Någonting liknande det här i alla fall. Det jag gör är att jag kommer hålla min golfklubba här mellan händerna. Jag kan hålla händerna på eller under. Det spelar inte stor roll. Det jag är ute efter det är att ställa min golfposition rakt upp och ner. Jag kommer svinga bak som blir naturligt för mig att börja. Det vill säga att mina armar går bak. Och därefter kommer jag också vilja flytta min främre fot tillbaka till den bakre. Och därifrån tar jag ett steg framåt och svingar igenom. Innan jag flyttar tillbaka, fram den bakre foten och går tillbaka. Jag flyttar tillbaka foten och går tillbaka åt andra hållet. Och här har jag ett tydligt sätt att känna viktförflyttning. Och som resultat blir min rörelse framåt också en rotation. Jag kan få en känsla för vad det är jag vill att kroppen ska göra. Så jag börjar utifrån en golfposition. Jag svingar bak klubban så att säga. Jag flyttar tillbaka den främre foten. Och som sagt, bara att jag tar det här steget hjälper mig med viktöverföringen. Och jag bara svingar igenom den här klubban. Flyttar tillbaka foten för att kunna göra åt andra hållet. Igenom. Jag gör det här fram och tillbaka ett par gånger. Jag får till den här rotationen. Samtidigt som jag får till viktförflyttningen ganska naturligt. Ett bra sätt att värma upp. Men också hjälpa att motoriken fungerar bättre i en golfsving framåt. Prova det. Tycker du om det jag gör här på mxbgolf.se? Rekommenderar jag verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Då missar du ingenting jag gör nu. Eller i framtiden. Det här är helt gratis och det kommer fortsätta vara helt gratis. Jag finns också på sociala medier. Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.